Hej Lissi, vad sysslar du med? Jag har så många järn i elden. Jag håller just på att göra honung. Det låter läckert. Usch, vad jag har mycket att göra. Ni har väl inte tid att hjälpa till? Jag skulle faktiskt ha god användning för ett par hjälpande händer till att släppa tunnor på plats. Nej, det kan vi tyvärr inte. Vi har fullt upp med att samla ihop Mollys musikmaskin. Mollys musikmaskin? Jag trodde den var färdig. Jo, det var den också. Men sen var det något som hände. Och nu hjälper vi Molly med att plocka ihop den igen. Men vi ska nog fråga om det finns någon annan som har tid att hjälpa till. Ja, det skulle vara jättebra. Jag skulle väl inte kunna få be er om en tjänst till. Ja, vad vill du att vi gör? Mina blommor behöver vatten. De håller nästan på att torka ut. Och jag har helt enkelt inte tid. Okej, det klarar vi. Ni kan ta min vattenkanna. Det är nog vatten i den. Nå, myggan. Ska vi ta och vattna de där blommorna nu? En vattenkanna. Milda Matilda, Magnus! Titta så Lissis blommor ser ut! Ja, de är ju nästan helt uttorkade. Vi borde hellre se till att vattna blommorna, myggan. Oj, oj! Titta, Magnus! Blommorna blommar! De blev glada för att få något att dricka. Blommorna är glada nu. De har fått massor med vatten. Har ni vattnat mina blommor? Japp, det är fixat. Och blommorna är tipptopp igen. Tack ska ni ha. Det var gulligt av er. Vänta förresten. Kan ni höra efter om det finns någon i parken som har tid att hjälpa mig med tunnorna? Ja visst, det kan vi göra. Tack så mycket. Vänta, det var bara en sak till. Vad är det nu då? Jo, det är så här att jag lånade en bok av Ulrik häromdagen. Men jag har inte tid att lämna tillbaka den idag. Kan ni hjälpa mig med det? Självklart! Varsågoda, här har ni boken. En bok om honung. Hej på er. Vad vill ni båda? Vi ville liksom bara tala om för er att Lissi delar ut gratis honung. Gör hon? Shh, Magnus! Gratis honung! Ja visst, och hon säger att alla kan få så mycket de orkar. Jag har redan ätit 4 tunnor. Och Magnus, han har ätit 6. Och nu klarar vi inte att äta mera. Pizzan, Konrad, 6 tunnor. Jag kan äta min 14. Det kan jag också. Kom igen så drar vi. Varför sa du att Lissi delar ut honung gratis, myggan? För att bli av med dem, Magnus. Du hörde ju att Lissi sa att hon verkligen kunde behöva lite hjälp. Jaha, ja. Hon ska nog kunna sätta dem i arbete. Gissa om du har starka ben, Magnus. Du är ju nästan en mästare på det där. Det är tungt. Ja, det är Ricky, vet du. Han är helt enkelt bättre på att cykla än vad jag är. Jag tycker att den där saken liknar något från musikmaskinen. Det heter blåsbälg, Magnus. Men jag tror att du har rätt. Ta med den. En blåsbälg. Milda makaroner, myggan. En sån massa skräp det ligger här. Ja, visst. Jag tvivlar på att det är något vi kan använda här. Har du sett vad som ligger här, myggan? Ja, men det där är ju en tratt. Bra, Magnus. Den hade jag helt enkelt inte sett.
En tratt. Dörren är öppen! Kom in bara! Har ni hittat min bok? Ja! Lizzie hade den! Hon lånade den av dig igår! Får jag se! Åh, tack så mycket! Jag saknar ord! Eller som någon annan kanske skulle ha sagt, inget är omöjligt för den som inte behöver göra det själv. Tack så mycket av hela mitt hjärta. Varsågod, ni båda hedersmän. Ni har sannoliken förtjänat att få de två tangenterna. En tangent, en tangent. Det är så synd om mig. Jag är så trött och sjuk och ledsen. Han är fort... Hurra! Ni hittade min snorkel. Hipp, hipp, hurra! Tack! Så jättemycket till er båda. Här ska ni få se på en som drar på direkten. Jag ska iväg och bada. Bara nu mina simkuddar ligger nere vid sjön. Vi ses! Hej då! Oj då, vad bråttom han fick. Såg du myggan? Den är nog fortfarande ute och badar. Ja, han har fullt upp med att roa sig nu när hans humör har blivit bättre. En orgelpipa. En morot. Glufsen är visst fortfarande ute och badar. Han simkunn... Har du sett, Magnus? Hej igen, Kalle! Hej på er! Är det något på gång? Har ni hittat några morötter? Oj, oj! Fem morötter! Jippi! Nu har jag så det räcker till min knippa! De smakar gott. Det var vad jag kallar goda morötter. Vet ni vad? Nu kan ni få gummisnodden. Nu har jag ju ätit upp knippan. Varsågod! En gummisnodd. Vänta förresten. Om ni kommer bort till kullen här bredvid lite senare, så har jag en liten lek vi kan leka. Hej igen! Det är bra att ni kommer. Jag har hittat på en liten gömlek som vi kan leka. Jag vet inte om vi har tid. Kom igen nu. Jag har gömt något gott och det ska ni få om ni hittar det. Vad går din gömlek ut på, Kalle? Kan ni se de tre stenarna? Under en av dem har jag gömt något gott. Ni ska välja en av stenarna. Om godsaken ligger under den, så får ni den. Men vad händer om godsaken inte ligger där då? Ja, då får ni försöka igen. Det låter som en kul lek. Den vill vi gärna leka. Okej, okej. Kom igen nu då. Välj en sten. Fel! Den var inte där! Ni får försöka igen! Oj, oj! Ni hittade den! Ni hittade diamanten! Grattis! Varsågod!
en diamant. Tack ska du ha, Kalle. Får vi den verkligen? Den är er som tack för att ni hittar en knippa morötter åt mig. Glufsen är... Välkomna, kära vänner och beundrare. Har ni satt ihop maskinen? Ska jag sjunga för er? Vi har lite bråttom nu, Alfred, så det får bli en annan gång. Gör som ni vill då. Vad den är vacker. Jag tror att jag ska sätta en kedja i den så att jag kan ha den på den stora premiären på min hyllning till Paradisparken, borta vid musikmaskinen. Jag har bjudit in allihop, ni är ju självklart också inbjudna. Åh, jag måste ju få tag på någon som kan spela till också. Varsågod, här har ni nothäftet. Ett nothäfte? Var nu försiktig, Magnus. Mitt försilvrade ägg som jag föddes ur. Det är min käraste ägodel. Hej grabbar, hur går det? Har ni hittat några av sakerna? Ja, det går framåt. Tror jag i alla fall. Ni två är så gulliga. Det är snällt av er att ställa upp och hjälpa mig. Alltid till er tjänst. Det skulle vara underbart om ni ville hjälpa till med att sätta sakerna på plats när ni har hittat dem. Myggan, vi kan väl prova att spela på maskinen? Ja, men Magnus, den är ju inte färdig ännu. Ja, det spelar väl ingen roll. Vi kan väl spela ändå. Molly har lyckligtvis skrivit ner ostsången. Så var orgelpipan på plats! Japp, det var inte allt för svårt. Så där, Magnus! Nu ser den mycket bättre ut! Den kanske låter annorlunda nu. Vi kan pröva att spela på den. Tror inte Konrad blir sur när han upptäcker att vi har tagit hans blåsbälg? Det var ju inte ens hans. Vi har ju bara lånat tillbaks den. Så där! Tratten passar precis in där! Vad har en tratt med musik att göra? Jag tror snart vi är färdiga. Vad bra, Magnus! Jojomän! Vi ska snart ha satt ihop den där maskinen. Vilken tur det var att Kalle inte behövde gummisnoden längre. Ja, på med den. Så, nu fattas inte den längre. Häftet är väldigt viktigt. Så där ja. Kom nu grabbar, nu spelar vi. Det här blir kul. Ja, vi lyckades. Vi har tillverkat ost. Härlig ost. Ja, äntligen. Tack ska ni ha grabbar. Det hade jag aldrig kunnat klara utan er hjälp.